Alltså, jag håller på med någonting lite extra idag. Och det är att här inne ska det bli en Alla hjärtans dag-café. Jag är så taggad. Jag har faktiskt gjort en redig plan på hur vi ska göra. Så här är dörren till mitt rum. Och här ska kaféet vara. Och ska få fixa lite stolar. Och så kommer mina kompisar komma hit. Aj, jag är så taggad. Nu finns spelmässans egna spel. Gör som jag säger. Annars gör ni fel. Hjälp oss snälla. Ja, säg vad ska vi göra. Vad ska vi hitta på? Spelmässans styrka kan dubblas med 2. Dra ett kort och klara min uppgift. Kanske har ni tur och inte bli sist. Men först måste vi liksom få... Först måste vi faktiskt ta och bygga upp det här. Det gick väl fort, eller hur? Men det är inte speciellt mysigt, så här brunt och lite smutsigt. Vi måste göra lite bättre. Lite mer rosa! Ja! Nej, vänta. Här kanske vi tar sig på biten. Åh, det här blir så bra hörni. Ser ni vad rosa? Okej, okay. Den här gick inte så bra. Ser ni vad rosa fint det är? Mitt café börjar ju ta liv nu. Men vi måste ju ha någonting att bjuda på om man gör ett café, eller hur? Så vi måste ju hitta på lite. Ja, vi måste ha godis, filé, hallonshjärtan, massa sånt. Så jag försöker skynda mig att göra klart det här. Vad är den? Jag vet, jag har en liten kista här någonstans. Är det här? Nej. Var är den någonstans? Oh! Men titta! Här är den! I den här hemliga kistan kan man hitta diverse saker man behöver ha när man gör en video. Så i den här har vi sockerband. Jag har även klubbor. Och gelégodishjärtan! Ska se. Var är de? Ja. Kolla in de här snygga brillorna. Det är så fint. Och det är en godisklubba. Vi har så mycket roliga saker. Åh, titta hjärtklubban. Gud vad söt. Hej Kira. Åh, Kira är här mina vänner. Kira, hej, vill inte du komma in? Vadå? Här, ta en klubba då. Jag lovar, den är supergod och fin. Vadå, vänta, varför vill han inte komma in här? Det som är så fint. Oj, det är säkert så här. Hon får vänta tills det är helt klart och dekorerat. Nu måste vi skynda oss. Vi måste dekorera allting och det är klart. Vi ska faktiskt göra lite godissallad. Och det har jag faktiskt gjort i en video tidigare. Eller en short tidigare. Och ni måste gå in och kika på den shorten. Men vi har lite geléhjärtan. Och lite rosa godis. Här kommer mer rosa godis. Wow. Hjärtchoklad. Och sen självklart ska vi ha marshmallows i också. Men för att det här ska bli en godissallad utav dess like så måste man blanda ihop runt i den också. Sådär! Där har vi Jumes egna godissallad. Och du kan göra din egna godissallad självklart. Men ta dina favoritgodisar. Så nu ska vi bara ta en skopa av den här godissalladen. Så typ. Och så häller vi upp det i en fin burk och så kan vi börja servera. Vi har inga gäster än, men snart kan vi öppna kaféet. Det jag faktiskt ska göra mer, det är typ sätta ner de här klubborna här. Jag ska göra, just det, vi ska se här. Jag håller på att fixa lite sockerbad. Där har vi en till. Sätter ner den här. Oh, det blir så fint. Och ni ska bara se en sak till som vi ska göra. Men vänta här nu. Just det. Vi har ju fortfarande saker som ligger här. Vi ska
Alltså jag har inte hunnit förberett någonting, men det är bra. Ni får hjälpa till och heja på mig när jag förbereder saker. Sådär! Nu ska vi faktiskt göra mina favoritgrillspett utav godis. Jajamän! Så jag ska visa er precis hur man gör. Man behöver ha ett grillspett. Det också man behöver, det är ditt favoritgodis självklart. Och mitt är bland annat sådana här remmar. Så jag ska korva ihop den här remmen här. Och så ska jag, oj, så ska jag trycka igenom godiset där. Så där har vi en liten början. Och i den här godissanden hade vi faktiskt såna här hjärtmarshmallows. Så jag kommer sätta den på toppen. Titta vad söt! Vad mer vill vi ha? Vi tar en till marshmallow. Åh, det här blir så bra. Och vi måste också ha en sån här geléhjärta också. Där! Här har vi det perfekta grillspettet. Och så sätter vi den här. Och så kan vi dekorera den här med lite hjärtan. Vi ska se. Där har vi ett till hjärta. Jag ska lära er ett litet prank, mina vänner. Jo, det är nämligen så. Du har helt vanliga, sockriga, goda geléhjärtan. Du doppar den med vatten som blir lite blöta. Och det här är nämligen inte socker, utan det är salt. Så du doppar geléhjärtat i salt. Så får den låta torka. Och ingen kommer förstå att det är saltade geléhjärtan. Utan de kommer tro att det är sockriga. Vi har ju en sista grej innan vi kan öppna det här kaféet. Vi ska se här. Tada! Junis kafé! Och den sätter vi upp här. Nu måste vi bjuda in alla kompisar här i Panajhuset. Du Jeff, jag har förberett en liten grej här till dig. Det här är nämligen vinsthjul. Vill du att jag snurrar på det? Åh, ett vinsthjul! Ja. Okej, så att du kan vinna vilken vinst som helst. Och nu kör vi. Geléhjärtan vann du, Jeff! Ja! Geléhjärtan! Okej. Så här är det. Att du får smaka här på mina favoritgeléhjärtan. Ja! Mm, så. Vad är det för någonting? Det är jätteäckligt, ja! Kom igen nu! Kom igen! Oh, gud vad tung det är! Så, sätt dig här! Så ja! Det här blir jättefin! Ser du mitt nya kafé? Oj, skylten har ju ramlat ner, men här är skylten. Ser du vad fin den är? Varför måste Jumin gilla rosa? Jag som hatar rosa. Så mycket så jag får utslag bara jag ser färgen. Jag har faktiskt förberett en liten grej. Jag har gjort ett litet vinsthjul. Jag tänkte att vi ska snurra på den. 1, 2...